har vi kännan Vårbröjtje 2016 som vi håller på med då. Vi har haft väldigt bra väder hittills och nu har Gavrin en liten paus med lite regn och så väntar prognosen väldigt bra väder nu på nytt och så liksom. Så där som bond så kan man, till och med som bond så kan man vara nöjd med vädret en gång. Att vi har faktiskt som hittills väldigt optimala förhållanden. För min egen del så i Johanög så kommer jag till havren som jag odlar. Och här hinder jag få sådd för i handen en lilla regnpaus innog. Och så var det var där en kummin som jag fortsätter med som jag hållit på med i många år nu. Och där ska jag så in min del nytt nu i vår. Och så har jag uppehåll som man det huvudgrejen tåg. Men på hon sidan så väntar jag. Tar det bara lugnt helt enkelt och väntar på mig värma. För jag vill ha ordentligt med värma i jorden till jag börjar lägga dit där. Idag har vi 20 maj så vi har bra tid innan till vänt. Man behöver inte vara stressad överhuvudtaget. En ny sak som vi har kommit till lägga Johan och så här var oljeretika som ger en klass som är saneringsgröd som för att få jorden att vara i bättre skick. Så här kommer jag till lägga på en 5-6 hektar var och prova på att se att om jag var en bättre jord och här. Där ger jag förstås en bidragande orsak också i att marknadsläget med prisen på spannmålet så är ju fortsättningsvis lågt och kommer väl troligtvis att det var låg i höst då. Så där är en som känns inte som när riktigt lockande till odel när mycket utser eller när mycket spannmål. Och med saneringsgrödor så ger inte denna sak som det ger bra bidrag på att man lägger där så att man kan passa på att ta vara på när det tar pengar tåg till erbjuds.